Hej Majvin. Hej. Tack så jättemycket att vi fick komma hem till dig. Ja. Hur står det till? Det står ganska bra till. Jag är nu stretchad och glad. Det var härligt att höra. Jo, aprilhäxan, den blev ju vald till Lidingö läsare 2020. Hur känns det? Det känns jätteroligt. Det är så roligt att den där boken som kom ut för väldigt många år sedan nu ändå lever. För på många sätt så är det ju också berättelsen om min generation, vi som är födda på 40-talet. Och det är ju inte sådär alldeles vanligt med generationsromaner om kvinnor. Och därför är jag väldigt nöjd med just den där berättelsen. Jo, det är ju så att vi har samlat in lite frågor från Lidingö stadsbiblioteks besökare och även från oss bibliotekarier. Jag inleder med en fråga från Emmy, 7 år. Och den lyder: hur många år är du, undrar jag. När skrev du din första bok? Hej då! Jag är 73 år och fyller snart 74, alltså i början på nästa år. Och jag skrev min första bok någonstans när jag var 37-38 år. Men jag blev inte författare på heltid förrän jag var 43. Men sedan dess har jag varit det. En ganska sen författardebut. Ja, i och för sig. Men det beror väl lite på hur man är funtad. Jag behövde nog de här åren för att samla ihop erfarenheter av livet. Men också för att hinna läsa in allt det jag behövde läsa in. Men då läste jag enbart av lust. Jag läste ju inte för att jag trodde att jag skulle kunna bli författare. För det trodde jag ju inte. Då har vi en annan fråga som lyder: vad är roligast och vad är tråkigast med att vara författare? Det är två frågor. Ja, det är två frågor. Själva arbetet är ju... det är ju väldigt roligt. Det händer ju ofta att jag skrockar, bokstavligen skrockar för mig själv när jag sitter och skriver. Och verkligen njuter av själva arbetet. Sen är det tråkigaste med att vara författare, det är egentligen bara en gång om året. Och det är på Lucia-morgon. När alla ger sig iväg till sina jobb och skolor och sådär, i synnerhet när jag hade barn hemma och sådär. Och min man åkte till jobbet. Och då satt jag där ensam och det var Lucia över allt annat och man visste hur mysigt det var både på jobben och i skolorna. Men det är väl det enda som är tråkigt. Nästa fråga handlar om den här ön vi är på. Hur det är att vara författare och att bo på Lidingö. Det är väldigt bra att vara författare på Lidingö. Vi bodde under många år i Upplands Väsby och flyttade därifrån in till stan. För min man tyckte att det skulle vara så härligt att bo i stan. Jag tyckte inte att det var så vidare härligt att bo i stan. För det var ett ständigt oljud. Och det var inte trafik och människor och sånt, utan någon slags lågintensivt buller som man hör hela tiden. I synnerhet om man bor högt upp i ett hus. Från fläktar och allting sånt där. Det störde mig otroligt. Så till slut så bestämde jag mig för att sitta på landet och skriva. Där vi har ett fritidshus ute i Roslagen. Och där satt jag i nästan ett halvår. Ända tills vi kom fram till att ja, men vi köper ett hus så nära stan som möjligt. Och så hittade vi det här huset på Lidingö. Och till vår förvåning så har vi upptäckt att vi trivs oerhört bra. Jag trodde ju att Janne inte skulle tycka att det var min man. Alltså att han inte skulle tycka att det var så kul att bo i en närförort. Men han uppskattar Lidingö precis lika mycket som jag. Naturen. Och det faktum att vi har Millesgården precis intill där vi bor. Så det är ändå lite liv och rörelse. Men framförallt så är det ju tyst när jag behöver arbeta. Och jag arbetar ju mest på förmiddagarna. Då är det tyst, jag blir inte störd av någonting. Och sen finns det rätt så många härliga ställen att
promenera omkring med hunden. Det är tystnaden framförallt jag är ute efter. Men också detta att man kan se att det är grönt eller som det är nu gult i träden omkring en hela tiden. Det betyder oerhört mycket för mig. Så jag är ingen stadsmänniska i den meningen. Då går vi vidare till nästa fråga. När insåg du att du skulle bli författare? Ja, som barn tänkte jag väl mest. Först tänkte jag att jag skulle bli magdansös. För jag hade sett en film som heter Ali Baba och de 40 rövarna. Och där var det en magdansös som hade en röd rubin i naveln. Och det tyckte jag var oerhört inspirerande. Men så småningom gick det upp för mig att det inte fanns så stor marknad för magdansöser i Sverige. Och då, en sak visste jag. Och det var att jag ville göra någonting kreativt. Och därför tänkte jag länge att jag skulle bli skådespelare. Men samtidigt så tänkte jag att jag vill skriva. Jag hade ju ändå stort A i svenska. Som det hette på den tiden. Så jag kan ju inte bli författare. Men jag kan kanske bli journalist. Och så utbildade jag mig till journalist och var en rätt medioker journalist måste jag säga. Inte särskilt bra. Men tyckte väldigt mycket om att skriva. Och ja, sen rullade det på. Och det var väl egentligen inte förrän jag insåg att jag hade att jag visste något som inte alla andra visste. Detta om, dels om hur barnarbetare, alltså arbetande barn, hur många de var i världen på 80-talet. Och dels detta med att en del av de arbetande barnen blev oerhört sexuellt exploaterade och användes alltså som prostituerade. Och det där verkade ingen riktigt känna till i Sverige. Och då åkte jag till Filippinerna och fick sällskap under den här resan av en annan svensk, nämligen filmaren Vilgot Sjöman. Och vi pratade oerhört mycket och till slut så frågade jag honom om jag ville ju skriva om barn som hamnar i sexhandel. Men jag ville ju inte skriva den på ett journalistiskt sätt. Då skulle det bli kladdigt. Och då så frågade jag helt enkelt Vilgot, tycker du att jag ska göra? Och då sa han, använd nyfiken gul teknik. Det vill säga blanda fakta och fiction. Mm. Och så skrev jag Rosario är död, som är en dokumentärroman. Där jag alltså återger de yttre händelserna korrekt. Men själv gör mina tolkningar av vad människor sa till varandra och hur de kände sig och så. Och då menar jag skrev den boken som i och för sig är en fruktansvärd bok. Svår att läsa eftersom den är så hemsk. Mm. Och ändå kunde jag vakna på morgnarna och precis innan jag slog upp ögonen så tänkte jag, idag får jag skriva. Så även i det nära mörka ämnesvalen så kan det finnas en glädje i skrivet. I själva arbetet finns det, ja. Mm. I synnerhet om det är någonting som jag riktigt känner starkt för. För då laddar jag ju texten med min egen starka känsla. Men hur kändes då den här övergången från att skriva dokumentärt till fiktivt? Alltså var det så svårt? Ja, det var lite svårt. Det var det. Det var rätt. Den första romanen jag skrev som heter Långt borta från Niflheim. Mm. Den handlar delvis om samma miljö som finns i Rosario. Men inte om sexuell exploatering av barn. Utan den handlar om en kvinna som satt i Nässjö och mindes vad som hade hänt i Filippinerna ett halvår tidigare. Och den berättelsen gav mig också en sån djup känsla av tillfredsställelse. Så jag kände att jag verkligen hade kommit hem när jag skrev den. Och då var det bara att fortsätta. Ekonomiskt var det ju inte så där lysande beslut i början. Men å andra sidan, min man har alltid varit stark och frisk av sig. Och om sommarna när jag var punk så hade han inget emot att jag
levde på honom. Så att, jag hade en mecenat där. Jag hade en, inte i några större summor så där direkt. Men jag hade mat och hus. Och, och det är mer än många författare har haft i början på sin karriär. Så. Du har berättat i andra intervjuer att du har en arbetarklassbakgrund. Ja. Uppvuxen i den småländska småstaden Nässjö. Ja. Den här bakgrunden har påverkat ämnena du skriver om. På vilka sätt då? Jag tror absolut att det har påverkat vilka ämnen jag väljer. Jag brukar ju säga att jag föddes inte in i en familj. Jag föddes in i ett politiskt seminarium. Det pågick ständiga diskussioner hemma kring politiken och samhällsutvecklingen. Det som hade hänt i mina föräldrars liv och framåt. Men och väldigt mycket av min opposition mot min pappa till exempel gick ut på att jag när han hyllade funktionalismen till exempel, vilket han gjorde hela tiden, så stod jag hela tiden bredvid och sa nej och sa emot och talade om estetik och andra sådana saker. Det säger sig självt att det här påverkade mig djupt. Men inte så att jag i varje läge var beredd att säga att det fanns någon slags ädelmod i arbetarklassen som man ofta har sett i en idealisering av det där livet. Det tycker jag inte att jag har ägnat mig åt. Men däremot så har jag ju skrivit mycket om också om själva klassresan. Och att göra en klassresa, det är ju bland det bästa man kan göra. Om man har chansen så ska man göra det. För då får man ju inblick i alla nivåer i samhället. Så jag har ju varit i arbetarklassen, jag har varit i medelklassen. Och jag har varit inne och nosat på överklassen. Inte för att jag någonsin har tillhört eller rört mig i den. Men jag jobbade på utrikesdepartementet ett tag och lärde mig ett och annat där. Om hur koderna ser ut och sådär. Och det har jag haft stor nytta av. I författarskapet tänker jag att det är värdefullt att ha sett dem. Olika. Just det. Det finns, du vet, på Drottninggatan i Stockholm så finns det Strindbergs citat inlagda i järn. Och där står det allt tjänar. Och där håller jag verkligen med August, även om jag inte håller med honom om mycket annat. Men allt tjänar för en författare. Det man minns, det kan man sen stoppa in i en berättelse. Bara så sent som för 2 timmar sedan så skrev jag blindtarmen. Bara som en påminnelse om mig själv, till mig själv nästa gång. För då minns jag hur det var när jag fick blindtarmen 12 år gammal och sådär. Vi hoppar till själva skrivandeprocessen. Hur går det till? Den skrivande vardagen ser ut så att jag går upp, äter frukost, stretchar för att inte bli alldeles förlamad. Och sen sätter jag mig och jobbar ungefär fram till 12:30 och skriver alltså. Då på den tiden brukar jag åstadkomma ungefär en A4. Inte alltid, men ibland. En A4. Och sen avbryter jag. Och så ägnar jag eftermiddagen åt att läsa. Vilket är oerhört viktigt för en författare. Gå ut med hunden förstås. I dessa dagar kan man inte göra mycket mer. Och sen går jag hem och lagar middag. Det är viktigt med rutiner. Ja, det är viktigt med rutiner. Framförallt så får man inte göra för långa uppehåll i sina texter. För då man glömmer liksom bort tonfallet om man inte håller på hela tiden. Sugs du in i den här världen när du skriver? Det är en parallell värld som pågår hela tiden. Och jag berättar ju aldrig för någon vad det egentligen är jag skriver. Utan det får de veta när den boken är klar. Är det svårt att separera? Nej, det är inte ett dugg svårt att separera. Utan jag har ju min egen lilla värld, mitt eget lilla parallella universum där jag kan gå in och ut, men jag tar aldrig med mig saker och ting från mitt parallella universum in i den här världen, utan den dörren är helt stängd. Däremot tar jag med rätt mycket härifrån in dit.
de ämnen du skriver om, de måste kräva en hel del efterforskningar. Ja. Hur mycket tid lägger du på förberedelser när du skriver? Ja, jag förbereder inte så mycket. Utan jag brukar göra så att ofta börjar ju mitt arbete med att jag får en karaktär i huvudet. En människa eller ett hus eller någonting annat sånt som sätter sig och verkligen känns viktigt. Och då börjar jag skriva. Sen gör jag research kring de här ämnena som jag under arbetets gång. Och då kan jag resa och ta reda på hur det ser ut på olika ställen. Välja ut hus och platser och sådär. Det är oerhört viktigt för mig. När jag skrev nu den här senaste romanen, Inställd resa till Sabamati, då satt jag på Kungliga biblioteket i nästan 2 veckor och rotade efter hungerupploppen 1918-19 i Sverige. Och då hade jag nämligen fått reda på att ungefär 2000 nässjöbor skulle ha varit ute i de här hungerupploppen, och det hade jag aldrig hört talas om. Så då började jag rota i det. Och sen insåg jag att nej, men det här hör inte alls hit. Det hör inte till den här berättelsen. Så då fick jag helt enkelt lägga det åt sidan, och så var det 2 bortkastade veckor. Men å andra sidan, jag har ingen brådska när jag skriver, så att... Ja, har det här arbetssättet sett likadant ut under varje bok, eller har det förändrats? Nej, det har nog sett ut ungefär likadant, till och med när jag skrev Rosario är död. För då, medan jag var i Filippinerna, så fick jag för första gången träffa mannen som sen anklagades för att ha dödat henne. Och honom träffade jag i ett fängelse när han satt och väntade på rättegång. Mm. Och då hade jag en kompis, en psykolog som jobbade åt en välgörenhetsorganisation i Olongapo. Och när jag åkte hem så gav jag honom pengar, och så gick han och mutade folket i rätten där. De har ju inte en offentlighetsprincip som vi har, men jag fick ut rättegångsprotokollet helt enkelt. Mm. Och så kom det med skam till sägande, med diplomatpost, eftersom jag hade bekanta där också. Så kunde jag sitta hemma och följa den där rättegången. Så då jobbade jag på ungefär samma sätt som jag har jobbat sedan dess. Och jag är aldrig rädd för att skriva om och skriva ändra i gamla texter och sådär. Utan hela texten måste ständigt omarbetas medan jag skriver, så det är inget problem. Du har en lång erfarenhet som författare, och det är någon här som undrar vad du har för tips att ge till någon som själv skulle vilja bli författare. Läs, läs och läs. Så mycket som möjligt, men läs av lust. Tvinga dig inte igenom texter som gör motstånd för dig, utan läs texter som du glider in i och där du kan se världarna framför dig. Då tror jag att det blir bäst. Det är det viktigaste. Sen måste man naturligtvis också skriva. Skriva om och skriva om. Jag brukar säga att 40% av det jag gör är skrivandet. 60% är att skriva om. Så att man måste hela tiden se till att både ha ett väldigt nära förhållande till sin text och en armlängds avstånd. Ett känslomässigt nära förhållande och ett intellektuellt avstånd för att kunna bedöma vad som är bra och vad som är dåligt och vad som måste bort. Du skriver väldigt ofta om riktigt tunga ämnen, minst sagt. Rosario är död, som du nämnde precis. Det handlar om barnprostitution. Mm. Heter inte Miriam. Romernas förintelse. Ja. Och det andra böcker om folkhemmets mörka baksidor och olika institutionella övergrepp mot avvikande människor. Väldigt mycket är det ju fortfarande ett samtal med min pappa. Mm. Kring detta var, för honom så var ju folkhemmet befrielse. Från den här fattigdomen som han växte upp i, som var naturligtvis extrem, där de fick flytta till en källare och hade det riktigt, riktigt uselt ekonomiskt.
Och han var så stolt över det som hände när folkhemmet byggdes upp. Men jag var ju tvungen att hålla fast vid att det fanns de som aldrig släpptes in i folkhemmet. Och det var romerna och det var de utvecklingsstörda. Och de fick aldrig vara med. Och det man såg på nära håll i Nässjö, den grupp av romer som numera kallas resande, men som på den tiden kallades tattare, som blev väldigt illa behandlade. Hur påverkas du emotionellt och tankemässigt när du ger in i de här universumerna? Alltså det... En viktig del i mitt arbete, det är att vara arg. Faktiskt. Alltså att jag måste ha någon slags gnista i det här. Att jag ska minsann tala om hur det var för de andra. De som inte fick vara med. Jag kan ju inte själv säga att jag inte fick vara med. För jag är en typisk folkhemsprinsessa. Mm. Jag fick utbildning och mat på bordet varenda dag och sådär. Till skillnad då från mina föräldrar som hade det oändligt mycket sämre. Tänker du att du vill påverka folks attityder med böckerna du skriver? Ja, fast det är inte det viktigaste för mig. Det viktigaste är nog för mig att själv ta reda på. Jag ibland säger att jag känner mig som en femåring som försöker så säga att nu ska ni få höra vad de har gjort. Att det, ja, det är det jag försöker göra. Jag försöker inte förändra världen, även om det vore hemskt roligt att kunna förändra världen. I synnerhet i dessa dagar. Nej, jag tänker inte som en debattör. Men när jag skrev om romerna till exempel. Då var det ju alldeles uppenbart så att jag ville visa att detta är människor som vi. Och... Människor som utsätts för väldigt orättvisa föreställningar. Ja, det enda jag inte tycker om Lidingö förresten, det är detta förbudet för tiggeri. Det tycker jag var eländigt. Det fanns en tant som satt borta vid Coop i Torsvik och stickade. Och i början så såg hennes stickningar bedrövliga ut, till och med värre än mina. Jag är inte heller någon vidare på att sticka. Men hon satt där och stickade och det blev någon slags relation i att jag köpte det hon stickade. Och grejerna blev bättre och bättre och bättre. Och vi fick någon slags, vi kunde ju inte prata med varandra för jag kan inte romanes. Men vi fick någon slags relation i alla fall. Och sen är hon bara borta en dag och jag undrar hur hon har det. Dina böcker är oftast undersökningar av olika orättvisor i samhället och maktrelationer och... Ja. Klass och sexualitet diskuteras på olika sätt. Är det något ämne som du hade känt extra starkt för? Nej, det kan jag inte säga. Alltihop känns ju liksom oerhört viktigt när jag håller på med det. Men sen... Ja, man kan väl säga att i aprilhäxan så skildrar jag ju en handikappad flicka som från 50-talet och framåt. Och hennes öde kände jag ju väldigt starkt för. Eftersom när jag väl hade skrivit den där boken så gick det upp för mig att det handlar i någon mening också om min syster. Min syster blev inte alls handikappad på 50-talet. Men hon blev det på 90-talet av en hjärntumör. Och hennes sjukdom satte ju igång någonting hos mig. Och jag tror att det är den... känslomässiga energin som finns i aprilhäxan och driver fram det. Ja, ska vi avrunda med lite avslutande frågor här. Vilka tre böcker rekommenderar du alla att läsa? Alltså boktips, inte dina egna. Så ledsen, Majlou. Jag inte rekommenderar dina egna böcker här. Jag har just läst om Mio min Mio, som jag läste som barn och som jag lånade så många gånger på biblioteket så jag kunde den nästan utan till. Så. Den rekommenderar jag till både barn och vuxna och i synnerhet till folk som tänker sig bli författare. Mm. För den innehåller allt. Den är själva fundamentet till i hur man skriver en rik och djup
och mycket spännande roman. Sen finns det ju hur mycket som helst, men viktigast av alla böcker jag har läst någon gång är Dr. Glass. Som jag tycker det är enastående att vi efter mer än 110 år fortfarande kan bli ovän om en bok som Dr. Glass. Och den är enastående, jag menar att det är det absolut bästa som har skrivits på svenska. Sen har jag en ny favorit som i och för sig debuterade på 90-talet men som har kommit igen väldigt starkt nu, och det är den engelska författaren Kate Atkinson. Hennes Liv efter liv tyckte jag var en fullständigt enastående bra bok. Och även om den är oerhört okonventionell i den meningen att det är ett liv som startar om och om och om igen. Hon lyckas göra det så spännande. Olga Togachok först. Ja, jag kan inte uttala namnet. Olga, som fick Nobelpriset här om året. Jakobsböckerna, självklart. Ja, jag kan fortsätta så där en kvart. Ja, men nu räcker det. Nu har vi mer bokit som tre. Alltså. Och då har vi också en fråga. Vad biblioteken har haft för betydelse i ditt liv om... Om de har haft betydelse i mitt liv. Mm. Väldigt mycket. Men på den tiden när jag växte upp, då fick barn inte gå in på vuxenavdelningen. Så mamma och jag cyklade till biblioteket en gång i veckan. Och jag gick en trappa upp där de hade barnavdelningen. Och hon gick in till vuxenavdelningen. Och på barnavdelningen så lånade jag allt som gick att låna. Och det var väldigt många böcker. Det intressanta var att Kulla-Gulla fanns aldrig där. Nu har jag läst om Kulla-Gulla. Hela serien. Och jag måste säga att jag blev lite imponerad av stilen. Hon var en väldigt skicklig författare, Marta Sandberg. Men jag plöjde allt som gick. Och sen när jag fyllde, eller dagen efter jag fyllde 12, så stod jag utanför vuxenavdelningen och hoppade i en fota och gick in där och fortsatte. Och det betydde så oerhört mycket för mig att biblioteket fanns. I synnerhet som det fanns föreställningar i min släkt om att man inte kunde ge mig böcker i julklapp och födelsedagspresent och så. För risken var stor att jag skulle läsa ihjäl mig. Men det enda jag kan säga att jag är lite misstänksam mot, det är de här ständiga talet om att det är så nyttigt för barn att läsa. Mm. Och jag tror inte att man ska betona nyttan. Jag tror att man ska betona lusten. Jo, det ska vi ta med oss på biblioteket. Och den sista frågan här var om du nu vill avslöja det, eller om du ens har någon idé på vad du vill skriva om härnäst. Jag håller på med redan med nästa roman. Ja, som är sån. Jo. Vad spännande. Ja, den är inte så långt fram ännu, men karaktärerna finns där. De har börjat gå omkring och bära sig åt. Så, får vi någon teaser på vad den kan komma handla om? Nej, men ni kan få en titel. En titel? Mm. Just nu heter den Svalans kluvna stjärt. Mm. Och kommer ni ihåg Cher? Nej, för unga för att komma ihåg Sonny and Cher. Men Cher. Ja. Hon hade en sång. Nej, det var ju Joan Baez. Till och med ännu äldre. Som handlar om bonden som åker in till marknaden med en kalv som ska slaktas. Och så säger kalven: why can't I have wings to fly with? Like the bird there up in the sea. Och så börjar historien. Och ni får inte veta ett ord. Tack så jättemycket, Margul. Tack själv. Att ställa lite frågor till dig. Det var väldigt roligt att ni kom.